Hej allihopa, det var Susanne här och det här är en ny haul-video. Idag har jag varit inne i stan, jag kom precis hem. Oftast är det så att när jag åker iväg och shoppar någonstans så brukar jag antingen åka till innerstan eller så åker jag till Nacka Forum, för att jag bor i Stockholm i förorten Nacka. Så det är ganska logiskt att jag kanske tycker det är lättast att göra så. Men i alla fall, jag har varit på ganska många affärer, men jag har inte koppat på alla affärer. Det har jag liksom inte råd med. Och jag tycker inte att man behöver göra det heller när man går ute på stan och så. Men i alla fall, de tre affärer jag har handlat på idag är Lagerhaus, Flying Tiger och Slöjdetalj. Vi kan börja med Lagerhaus. Jag köpte här bara en grej visserligen, men i alla fall. Och där köpte jag den här påsar. Det är typ någon liknande sådana påsar som folk köper godis i. Men jag brukar använda dem till att ge små presenter i. För att jag pysslar ju ganska mycket, som ni säkert har märkt. Jag tycker det är perfekt att ge några små presenter i sådana där. Och den kostade så mycket som 19 kronor. Så att det är fixat bra pris för en sån, tycker jag. Eller ett paket med sådana. Flying Tiger har också sådana, men vissa av dem kostar liksom 30 kronor. Det tycker jag är lite för mycket för 10 sådana där påsar. Liksom. Men i alla fall. Så jag är ganska duktig på att veta var jag ska fynda saker och så. Man är typ tvungen att veta sånt när man inte har den bästa ekonomin. Då tar vi Slöjdetaljer. Så ser deras påse ut. Det här är en av de mindre påsarna som de har. Men det är inte det vi ska prata om. Jag har bland annat köpt lite dekopage-grejer. Det här är tunt speciellt papper för dekopage. Om ni ser. Ja, det är blommor i alla fall. Och dekopage, det är ett sorts dekorationspussel, kan man säga. Man liksom sätter det här pappret på, man kan sätta det på vilken yta som helst i stort sett. Typ porslin eller ljus eller trä eller glas eller men mamma nu vill sätta den någonstans. Trä går också bra, det kanske är så. Ja. Och då brukar man använda en pensel för att få på det då. Och ett speciellt lack, om man säger så. Så här är sånt här lack. Det här lacket passar för alla ytor, kan man säga. Sen finns det även lack för specifika ytor också. Men jag blev rekommenderad att köpa ett sånt lack som passar både för trä och porslin. Och där, så slipper man hålla på och köpa en för blubba. Om man inte bara vill göra för en enda sorts ytor. Och det här dekopagelacket då kostar 69 kronor. Och det här dekopagepappret kostar 19 kronor, tror jag. Det är ganska rätt billigt. Det var i och för sig bara ett ark, men i alla fall. Och den här penseln då hade jag tänkt använda till det. Då använder jag förmodligen den här bara till dekopage. Sen har jag speciella penslar för vattenfärger och akrylfärger. Det ska man gärna ha separat, för att det är inte så bra att blanda det, tror jag. Sen hittar jag med en sån här dubbelhäftande tejp. Ni som har sett min DIY-video där jag gör en skarptavla, ni vet nog ungefär vad man använder sån här tejp till. Och det är mest skrapboken man använder just sån här tejp. Det här är en speciell tejp som är rätt stark och den är liksom klistrig på båda sidorna. Och på ena sidan är det ett skydd på då. Och så klipper man ut den så stor den som man behöver. När man till exempel gör kort eller man gör som en skarptavla som jag har visat i en annan video. Eller ja, överhuvudtaget när man pysslar med papper. Och sen köpte jag även fällhäftande skumtejp. Det är också en sorts tejp, kan man säga, fast den liksom är. Så när man till exempel gör kort eller gör sådana här skarptavlor, så ibland kanske man vill ha traditionell känsla. Och då är den här tejpen väldigt bra för att få den känslan. Helt enkelt. Och den här tejpen kostar 25, tror jag. 25 kronor. Jag glömde skulle säga att den här dubbelhäftande tejpen kostar 35 kronor. Och det är
hyfsat billigt. Man kan få det billigare till vissa andra personer. Än så i detalj. Men den är ännu dyrare på Panduro kan jag säga. Så att, ja. Jag får oftast parera mellan olika pysobutiker. För att alla pysobutiker har inte exakt samma saker. De har, de flesta saker är likadant. Men priserna varierar väldigt mycket kan jag säga. Jag försöker köpa så billigt jag bara kan. Så det var det. Och sen så var det då Flying Tiger. Alla de här butikerna som jag handlar på idag, det är sådana butiker som jag handlar väldigt mycket på. Som jag är stamkund på kan man säga. Så jag känner också deras personal väldigt bra. Jag tycker det är väldigt trevligt. Även när jag känner personalen. Flying Tiger då har jag bland annat köpt mönstrat dekorationspapper. Man ser på framsidan vad det är för sorts mönster på papperna. Det är 40 ark i det här paketet och kostar 20 eller 25 kronor på Flying Tiger. Det är rätt bra tycker jag. Är man liksom vanpysslare då vet man på ett ungefär vad saker och ting bör kosta. Sen så köpte jag Självhäften Krig i olika mönster. Det här paketet kostar 30 kronor på Flying Tiger. Och det är väl hyfsat bra pris. Sånt här. Ska vi se här. Sen köpte jag på Flying Tiger. De har även som sagt, jag vet inte om jag har sagt det tidigare, men tidigare i Hålvirus att Flying Tiger har lite allt möjligt. Det är en sån här billig designbutik. Så de har lite godis, de har lite köksgrejer, de har lite badrumsgrejer, lite pysselgrejer. Så köpte jag en påse gräddfil och lökchips. Den här påsen kostar bara 10 spänn. 10 kronor då. Så det är väldigt billigt. Och bra pris. Billigare än så tror jag man kan få när det gäller snacks. Som chips oftast ingår i. Och sen köpte jag de här klistermärkena på Flying Tiger. De ser ni. Ja. I alla fall. Och de hade jag tänkt att använda till mina kort sen. Men inte att det bara liksom, så att titta på ett klistermärke som är på framsidan. Och det sista från Flying Tiger är elastisk tråd. Och det använder jag till mina smycken. Främst då till armband och halsband. Jag gör mest armband, men ibland händer det att jag gör halsband också. Så om ni har sett min DIY-video där jag lär ut att göra armband så förstår ni kanske att mycket sånt här går åt. I alla fall om jag får för mig liksom att jag ska göra mycket smycken så här under en period så går åt väldigt fort. Så det var allt som jag har köpt idag. Och det tycker jag var nog ganska mycket faktiskt. Ja, jag hoppas att ni tittar om videon. Glöm inte att trycka tummen upp om ni tycker om när jag gör hålvideos. Och vill att jag ska göra fler sådana. Och glöm inte att kommentera nedan vad ni tyckte. Och prenumerera väldigt gärna på min kanal om ni inte redan gör det. Och tipsa gärna andra om min kanal. Det har jag inte sagt förut kanske, men det var väldigt trevligt. Det underlättar lite. Det kanske är lättare för mig att få fler prenumeranter. Och så ses vi i nästa video. Hej då!